Cinere, tady tři, možná se pomýlám. Pensa, pensa. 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 Pensa, pensa.
Thank you.
Vapo. Daniel. Drž ho, Martin, drž ho. Stakni, stakni. Nemi. Pesas. Nemi, nemi, nemi. Stakni, gubbar. Mycket bra skott, gubbar. Vissa smäll, vissa smäll, gubbar. Kolla grupp, kolla grupp. Nemi. Tonka! Offside! Offside, Duma! Hallå! Yeah.
Det är fint. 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 Det går snacka lite, fan! Jag tänkte ju upp lite allvar. Gubbe, två här, Finlandia! Tänk så där, spela runt den! Kom ner den, Martin! Där är vi! Bra, Domar! Filip! Men kom inte för långt in i mitten! Ta bort det! Hem. Där är vi samma, där är vi. Ja, du får gå. Kom bara. Håll i. Kör vi kort. Kom igen, gubbar. Håll i. Håll lite längre. Du bara stanna här nu. Hej. Vad är det som gör det? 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 Vad Enkelt. Okej. Vad är det för dag? Vad som mori za dżavle? Ni snackar där. Kristoffer. Ali! Bra!
Han är på sidan, eller? Kommer, han kommer! Han är på sidan, han är på sidan. Ja, jag förstår det. Što je igrao onaka, onaka? To kuma je znanje to, a? Krig, eller? Kom igen! Vänster, vart är vänster? Vissa, samma.
Samsi, Vlasko. Kaj se Hrvati to vybratite, nebo to? Tak av lakše po pole. Kvala. Profile. Kvala, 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 Thank you.
försöker stoppa med där. Vi har bollen. Men Ali är uppe i mörkt, Ali. Martin, trappa, Martin. Oj, kom igen, Martin, kom igen. Ali, jobba hemma, Ali. Här uppe, ta tryck upp ett steg. Kaj za sada takav pred mene? Martin, dalje, Martin! Håll emot, Martin. Hej! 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 Hej
Åh oh, ja. Bort med kanten, kanten, går runt här! Filip, Filip! Soran, du är toppen på triangeln. Och Martin och Schmein, du håller era ytterbackar. Hänger ni med? Och Schmein? Bra. Martin? Mitt positionsspel. När era ytterbackar på bollen? Då ska ni redan vara där. Kanske på bollen. Jag är ännu större. Ser ni att bollen är på väg dit, gå upp med en gång, ni vill inte vinna boll. Meningen är att de ska behöva vända tillbaka och börja om spelet. Och så backar. Med full fart och då blir det jobbigt. Antingen så går ni upp och spelar högt, för de spelar med en forward. Det innebär att Roman och Rico har tian. Punkt slut. Det är inget mer farligt med det, de spelar 4-2-3 som vi gör. Och så tänker ni på, och sen så orkar ni inte ta hemjobbet. Spela enkelt och låt bollen göra jobbet. Enkelt. I två år har vi spelat trekantspelet och så lång. Spela det på mitten. Och när ni väl är det någon som säger vänd upp, våga vänd upp. Thank you.
Vad är det med honom?
Kom igen!
Nej.
Ali! Ja!
helt där bakom dig. Kolla. Fortsätt, man. Det är ingen kort för dig. Vi måste. Vi måste. Det är hjälp, man. Let's go!
Höger, höger! Nej, vem har höger? Gå! Stanna bakom dig! Bra, alla böcker! Lyft! Bra, insats! Johan! Kom nu! Kolla, vi står i batteriet! Hej! Kom igen! Kom igen! Kom in! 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 Kom
Thank you.